Hur många procent av personbilarna hade en hastighet av 100 km i timmen eller högre? Och då tittar jag på personbilarna och den här rutan då, den är 25% av alla bilar. Den där rutan är 25% av alla bilar och den här sträckan är 25% av alla bilarna. Så de som hade en fart eller hastighet på 100 och över, det är 25 plus 25 plus 25, det är 75%. Så svar 75% av personbilarna.